Hej, välkomna till Militärhögskolan Karlberg. Här kommer du spendera mycket tid om du väljer att studera på Försvarshögskolans officersprogram. Mitt namn är Amanda Rudin. Och mitt namn är Joel Pettersson. Vi kommer tillsammans med våra kadettkollegor Hanna Nilsson och Rickard Rolf att ta er på en rundtur här på Karlberg samt att svara på de vanligaste frågorna om hur det är att studera och leva här. Så följ med på en rundtur på det anrika Militärhögskolan Karlberg som har utbildat officerare på samma plats i obruten följd längst tid i världen. Här på Militärhögskolan Karlberg så finns det gott om inspirerande lokaler som man kan sitta och studera i. Hej! Tjena! Är det bra? Det är bra, hur är det själv? Det är bra. Hur ser du? Samma. Då har vi kommit in i ritsalen och det är en av de större lektionssalarna vi har här i slottet. Det är också en sal som används ganska mycket, till exempel i samband med balerna. Här är också en av de lektionssalarna vi har här på Karlberg. Förr skrev kadetterna alla sina prov här i artillerisalen. Och om man hade lyckats med provet, då fick man gå ut genom den här dörren, segervisshet. Hade man däremot inte lyckats, då fick man gå ut där borta genom dörren ihärdighet och möta alla sina kamraters väntande blickar. Ungefär som på värnplikten så har man som studerande på officersprogrammet rätt till förmåner som dagpenning och hemresor. Och om du har familj eller tidigare boende så har du rätt till särskild ersättning och det kan du läsa mer om på Försäkringskassans hemsida. Nu befinner vi oss alltså på förrådet. Och här på området så bär vi alltid uniform. Till vardags kan vi oftast välja själva om vi vill ha den här lite mer bekväma uniformen eller om vi vill vara lite mer formella. Och utöver studierna så har vi också försvarsmaktstid och då använder vi oss av den gröna uniformen. Vapenhantering är en viktig del av utbildningen och nu befinner vi oss i skjuthallen där vi skjuter skarpt. Och ibland så skjuter vi också löst ute i parken eller åker till närliggande skjutfält och skjuter. Hej och välkomna hem till mig. Jag bor i ett rum i Chefsflygeln. Chefsflygeln är en av de äldre byggnaderna här på Karlberg. Rummet har därför högt i tak och känns väldigt luftigt. I mitt rum så har jag tillgång till ett eget badrum med dusch och toalett. I mitt rum så har jag även ett skrivbord där jag ibland sitter och studerar. Och jag har även tillgång till en tv där jag kan kolla på film. Det är också här som jag sover. Om man bor i Stockholmsområdet så finns möjligheten att bo kvar hemma. Om man inte bor i Chefsflygeln kan man bo i en av de andra byggnaderna här på området. Kanske till exempel det nybyggda Dianeberg. Det här är ett av rummen i Dianeberg, en av Karlbergs mest nybyggda byggnader. När man direkt kommer in så har vi mycket förvaring i form av garderober och sen har vi toaletten. Toaletten har ju allt som en toalett behöver ha. Bra utrymme med dusch och handfat och förvaring ovanför handfatet. Och förvaring är ju viktigt när man bor två och två, annars så kan det bli lite jobbigt att hålla koll på allting.
Här bor vi då i våningssängar i alla flesta av rummen. Sen har vi även plats för att kunna slappna av framför tvn och studera. Utöver att sitta framför skrivbordet hemma hos sig själv så har vi även studieplatser runt om i byggnaden. Vi har exempelvis konferensrum och en studielokal. Och här är en av studieplatserna i Dianeberg. Partners får självklart komma och hälsa på här, men hunden får stanna hemma. Alla som studerar på officersprogrammet har sin utrustning på Karlberg. Nu befinner vi oss i ett av pentryna. Här kan man studera och umgås med sina vänner. Här finns det också ett kök för den som vill laga lite enklare kvällsmat eller bo kvar här på helgen. Men i vanliga fall så äter man såklart i matsalen. Maten ingår här på Karlberg och vi äter frukost, lunch, middag i matsal. Och maten är väldigt varierad så det finns oftast två maträtter att välja mellan. Och om vi av någon anledning inte kan äta här i matsalen så får vi måltidsersättning. På helger och ledigheter så får vi också särskild helgersättning för att täcka matkostnaderna. God dag, god dag. God dag. Då har vi kommit till Gyllenhjälmska mässan. Här kan man sitta och ta en kaffe efter maten eller när man har en rast. Det är också här som vi arrangerar onsdagspubbar, mässdanser och en del middagar genom Höga rådet som är, kan man säga, skolans sociala verksamhet. Här på skolan benämns jag Tess mäktigaste man och det kan såklart också vara en mäktigaste kvinna. Den här posten är en av de fyra mäktiga som väljs under första terminen och ansvarar för att leda Höga rådets verksamhet. Höga rådets verksamhet är viktigt för att bygga de sociala nätverken mellan kadetterna. Just det. Här är fängelsehålan där kadetterna hamnar som inte sköter sig. Nej, det här får du inte med. Det finns olika vägar till officersprogrammet. Jag till exempel gjorde 3 månaders grundutbildning 2013 och arbetade sedan nästan 6 år som soldat och gruppbefäl. Och jag inledde min värnplikt 2019 och gjorde 11 månaders grundutbildning. Gemensamt för alla är att det krävs grundläggande högskolebehörighet och godkända tester hos rekryteringsmyndigheten. Vi kadetter tillhör kadettbataljonen och är indelade i kompanier och plutoner. Och varje pluton har en mentor från Försvarsmakten som handleder. Nu befinner vi oss på biblioteket här på Karlberg. Försvarshögskolans huvudbibliotek ligger några kilometer härifrån på Drottning Kristinas väg, där de civila läser sina utbildningar. Officersutbildningen är i huvudsak en akademisk utbildning där vi får en yrkesexamen. Och man kan läsa inriktningarna krigsvetenskap, militärteknik, nautisk och aviatisk profil. Vi läser ett antal olika ämnen, bland annat inkluderat ledarskap, taktik och fysisk stridsvärde. Den första delen av utbildningen läser vi här på Karlberg. Under den senare delen av utbildningen så går vi ut på ett antal verksamhetsförlagda utbildningar ute runt om i Sverige. Ni har ledarskap nu, va? Ja, precis. Vi läser det till vecka 50. Just det, vad är det när jag har den här veckan? Den här veckan skriver vi PM som ska lämnas in.
Nu befinner vi oss på gymmet här på Karlberg. Träning, det är någonting som uppmuntras både från kadetter och från bataljon. Och det är viktigt för att vi ska klara av de övningar som genomförs under försvarsmaktstiden. Men också för att bli anställbar i försvarsmakten. Under vår studietid så ska vi spendera i genomsnitt minst 3 timmar i veckan med träning. Och på området så har vi också tillgång till en hinderbana och löparspår i olika längder. Och även fri tillgång i Stockholm på en simhall. För de som vill det så finns det möjligheter att delta i ett antal olika tävlingar som arrangeras av Försvarsmakten. Och här på området så arrangeras varje år Pampas Night som en orienteringstävling i mörker. Bland kadetterna så har vi startat en organisation vi kallar för Spänstorganisationen som hjälper till att stödja och uppmuntra till träning bland kadetterna. Nu befinner vi oss i rikssalen som faktiskt är den sal där Sverige styrdes en gång i tiden. Alla första års kadetter får chans att delta i vinterbal och då dansar vi fransäs här inne. Fransäs, det är en 1700-tals dans som man fram till för bara några år sedan trodde var utdöd i Sverige. Löjtnant, Kadett Sandström anhåller om att kliva ner i det underbara vattnet. Det vill jag. Vi skjuter höger! För mig att idag här hälsa er välkomna in i officersyrket till en mycket spännande framtid med mängder av möjligheter. Nu har ni fått en rundtur här på området och förhoppningsvis har några av era frågor blivit besvarade. Så sök till officersprogrammet så hoppas vi att vi ses här i höst.